Den här tomten är ju omgiven av väldigt storskaliga kvarter med ganska enhetlig arkitektur. Ja, det här är ju, man bor ju precis in vid parken och det är ett tyst och lugnt läge fast det är mitt på Södermalm, nära till kommunikationer och sådär. Styrkan med det här projektet det är att man överhuvudtaget bygger på den här platsen och länkar ihop flera stadsdelar. Det skapar grönytor som blir mer lättillgängliga och användbara, både för vistelse och aktivitet. Jag tror att de här byggnaderna blir ett bra tillskott för stadsrummet och för parkrummet. För att de bildar en fond, en rygg mot parken och gör den mer omsluten. Man förädlar de grönområden som finns och gör dem mer lättillgängliga. Och man förstärker de stråk som finns på platsen idag och gör dem tryggare.